Vad händer nu här? Är det en sutare, tror jag? Här sitter jag och ska göra en film om mörtmete och så lägger den sig i leken här. Ja, 2 kilo ungefär skulle jag tro. Väldigt fina fiskar, men det var ju inte de här vi skulle fiska. Vi skulle fiska mört ju idag, men bonusfisk. Det här är däremot en mört och det är den här arten som denna filmen ska handla om då, och inte sutare. Även om det var en trevlig överraskning så var det inte det jag var ute efter. Rutilus är dess vetenskapliga namn och det svenska sportfiskerekordet är 1726 gram har jag för mig att det är. Det är en vansinnigt stor mört. Det är en mört över halvkilot får man ändå räkna som stor. Och att då få en på 1,7 kilo, det är otroligt stort. 49 centimeter lång har jag för mig att den var. Om jag minns rätt när jag läste på Sportfiskarnas rekordsida. Och det är inte de vi ska fiska efter här idag, utan här ska vi nu försöka bara koncentrera oss på hur kommer man igång med sitt mörtmete. För mörten är faktiskt en av Sveriges allra vanligaste fiskar och den finns i nästan hela landet. Det är väl bara uppe i fjällen och sånt kanske där det inte är någon mört. Jag har lite dålig koll på exakt hur mycket mört där är norrut. Men i princip i hela Sverige finns den och den är väldigt vanlig så att den är lätt att komma till tals med. Skulle bli mycket förvånad om ni bor någonstans där ni inte har ett vatten med mört ganska nära där ni bor. En annan fördel med mörten är att den är aktiv hela dagen. Man kan alltså fånga dem mitt på dagen i solsken eller i regn om man hellre vill fiska dem. Och behöver alltså inte gå upp så där svintidigt i gryningen för att komma till tals med dem eller sitta uppe sent på kvällen för att fiska dem heller. Utan de är aktiva hela dagen och så finns det gott om dem. De är lätta att hitta. Så de är väldigt tacksamma om man ska ut och meta med sina barn och sätta igång dem med fiske. För barnen struntar i vad det är för fisk som nappar. De vill att det ska hända någonting. Bara det sprattlar lite i linänden så är de nöjda. Så man behöver inte ta med dem på något krångligt fiske de första gångerna de är med ute och fiskar. Utan där handlar det bara om att få fisk. Det tycker barn är jättekul. Så hur ska man då göra för att fånga sina första mörtar om man nu inte har någon koll alls? Eftersom de finns överallt så är det ju bara att leta upp något ställe där det är lämpligt att stå. Jag har valt här på en brygga, funkar utmärkt. Hade jag haft någon plats på land här så hade jag kunnat stå där lika bra. Det viktiga kanske om man är ute med barnen är att det får ju vara fritt från träd och växter och så lite grann så att de inte fastnar. Så bryggor är ju perfekta på det viset. Djupet, ja de kan gå ganska grunt men säg att fiska på mellan 1 till 3 meters djup är väl det lämpliga. Där är det lätt att komma till tals med dem. Får man in dem, hittar man dem grundaren så är de ofta lättstörda och rör man sig då på stranden och sånt så kan de bli rädda och sticka därifrån. Så vi säger om utrustningen då. Ett teleskopiskt spö på 3, 4 eller 5 meter är en bra början. När det gäller metrev och sånt, det finns färdiga tackel att köpa. Så att man köper liksom allt med lina, flöte och krok och tyngder och allting på. Finns färdiga att köpa, funkar utmärkt. Det här flötet som jag har här, det är ett flöte som jag har tillverkat själv av en fågelfjäder.
Och jag lägger en länk i beskrivningen här under videon till en film som jag har gjort där jag visar hur jag gör det här flötet. Och där är även en film där jag visar hur jag sätter på tyngderna och kroken och sånt. Så allting finns där just med dessa grejerna. Men ska ni göra er egna tackle så jag tipsar om 0,20 lina blir bra. Och flöte tar ni vad ni har. Men 0,20 lina och så en liten krok. Alltså jämfört med vad de flesta som inte fiskar ofta som jag då. Det är många sådana här som jag kallar dem lite Svenssonmetare. De åker ut och fiskar några dagar om året på semestern och så med barnen. Det vanligaste misstaget jag ser dem göra det är att de har för tjock lina och för stora krokar. Och det gör det svårare att få fisk. Så vill ni ha fisk, 0,20 lina, allra max 0,25 vanlig nylonlina och sen en krok till mörtmeter då som vi håller på med här nu, så är det lämpligt med storlek 14, 12 eller 10. 10 är då större än 14. Inte större än så, för då blir det krångligt att få fatt fiskarna. Hur ska man sen göra för att lyckas få dem då? Ja, ett sätt är att mäska för att få in dem till den platsen där man sitter. Och då kan man antingen bara skaffa sån här majs som man sen kastar i några korn i taget på den platsen där man fiskar. Man kan också göra som jag har gjort här, tagit 3-4 brödskivor, franskbröd och kört i mixern, så får man sådana här brödsmulor. Sen lägger man det i en påse, hålls det fuktigt. Sen kan man då göra bollar av det som man kastar ut så här. Och så sjunker det sakta genom vattnet där och lockar in fisken. Lockar man in fisken här där vi ska fiska. Det är enkelt att göra i ordning sånt här mäsk själv. Ta några brödskivor och kör dem i en mixer. Packa det malda brödet i en plastpåse så att det inte torkar ut. Sedan är det klart att användas. Och när ni väl börjat mäska så måste ni ha tålamod och lita på att fisken kommer till er mäskplats. Ibland tar det bara ett par minuter, men ibland kan det ta en halvtimme eller till och med ännu mer. Men fortsätt där ni har börjat. Jag har sett alldeles för många som byter plats efter bara en 3-4-5 minuter. Bara för att det inte nappar. Och om man börjar med det så mäskar man ju i regel en ny plats och då sprider man bara ut fisken. Det som är kännetecken på mörten också, röda ögon och silvrig, munnen rakt framåtriktad kan man säga. Så mörten kan äta både vid ytan och nere vid botten. Men eftersom vi slänger i mäsk här, majs och bröd, så kommer det att sjunka ner mot botten. Så fiskarna kommer leta efter föda nere vid botten här. Så därför är det viktigt också att fiska nere vid botten. Och hur vet man då att man fiskar vid botten? Jag använder sånt här lodsänke. Det här ser ut som Pac-Man ungefär. Man öppnar det och lägger in kroken inuti sänket. Sen när jag sänker ner det här på fiskeplatsen så kommer ju sänket att slå i botten. Och då ser ni att sänket slår i botten där. Då, när sänket slår i botten där så är hela flötet ovanför ytan. Så att jag har ungefär så mycket lina liggande på botten som flötet är långt. Och jag brukar föredra att ha, jag har hellre några centimeter extra på botten än några centimeter ovanför botten. För att jag upplever det som att det brukar vara bättre när man har betet liggande på botten. Antingen det eller så hugger de det medan det sjunker. Så som sutaren gjorde, den högg ju när betet sjönk ju. Och när man sen har kommit igång med sitt mörtfiske så här och får kläm på det,
så kan man ju försöka slå personligt rekord då. Och fånga större och större mörtar. Och vill man undvika de allra minsta mörtarna så kan ett knep vara att använda majs som bete istället för maggot. För de små mörtarna har inte lika lätt att få in majsen i munnen. Vi kan testa ett majskorn här. När vi var små, eller när vi gick i högstadiet började vi. Och då hade vi en lista, det var jag och min kompis Stefan Persson. Vi gjorde en lista där vi hade på hans anslagstavla hemma på hans rum. Så hade vi de 5 största fiskarna av varje art. Satt vi upp där så stod det så mört och så vem som hade fångat den och vad den vägde och vilket datum det var. Och när man fick en fisk som var större än den 5:e största där så puttade man ut den minsta då på listan. Och så höll vi på så och hela tiden försöka fånga större och större mörtar. Eller abborre, alltså vi hade ju alla arter där som vi fick. Fantastiskt roligt att ha med sina kompisar. Det var jag och Stefan och ytterligare några kompisar som var med lite sådär sporadiskt. Men det var jag och Stefan som var de stora fisketokarna som höll på med det här. Det som var bra och roligt med att ha en sån här lista med sina närmsta kompisar, det var ju att den var anpassad till de vatten vi hade i närheten. Men den var även anpassad till den nivå som vi var på. Det var alltså fullt rimligt att få in en fisk på listan varje år eftersom vi alla hade möjlighet att fiska i samma vatten. Dessutom så blev väl en storfisklista automatiskt svårare att slå sig in på ju flera år den funnits. Troligtvis kommer jag inte få någon jättestor mört här ikväll. Jag tycker som sagt en mört över halvkilot är en riktigt stor mört. Det kommer jag nog inte att få här idag. Men faktum är att innan jag började filma så fick jag faktiskt den på 400 gram här. Och men det är den klart största jag har fått i denna sjön någonsin. Så jag förväntar mig inte att få någon speciellt stora här. Och min erfarenhet säger mig att ska man ha riktigt stora mörtar så ska man fiska kväll eller natt eller morgon. Mitt bästa mörtfiske har jag haft i en damm som var 100 gånger 100 meter. Då fick jag 5 mörtar över 7 hektar på en natt. Och de högg mitt i natten vill jag minnas. 910 gram var den största och det är mitt personliga rekord så att säga. Så det är inte så jättevanligt med stora mörtar. Jag tror storfiskregistreringen är 800 gram har jag för mig att sportfiskarna har för att få registrera den där. Men ni ska få följa med. Nu fick jag en lite bättre här igen men de väger ändå inte mer än 150 gram eller något sånt en sån här. Men ni ska få hänga med till en sjö som har stora mörtar. För bara en liten stund sedan så sa jag att fiske efter stor mört var bäst på kväll, natt eller morgon. Men det går som ni snart ska se att få stora mörtar även mitt på dagen. Det handlar kanske först och främst om att hitta ett vatten där det lever stora mörtar. Innan jag sätter igång fisket efter större mört så hade jag varit tacksam om ni ville ge den här videon en tumme upp och prenumerera på min kanal. Den här dagen fiskar jag med Janne Johansson, eller Mört-Janne som jag brukar kalla honom. Och vi är i ett vatten där vi vet att det finns ganska gott om stora mörtar. Janne har själv tagit några mörtar över kilot här. Vi sitter ute på en brygga så det är ganska trångt för 2 personer när man både ska ha fiskeutrustning och kamerautrustning. Vi bottenmetar med feeder och quivertip och det dröjer inte länge innan det nappar. Men det kan väl inte vara så att den första fisken är en av stormörtarna som bor i sjön? Men den här gången var det ingen stormört utan en liten braxen. Det var fel art Fel art. idag.
Sedan får vi båda napp ungefär samtidigt och Janne får upp en hygglig mört. Men inget anmärkningsvärt med hans mått mätt. Min fisk känns fin och nu hoppas jag att det inte är ännu en braxen. Som ni ser så är det en del växter i vattnet som fisken går fast i. Så det är svårt att avgöra hur stor fisken är. Men det är en mört. En av de största jag fått faktiskt. Och vi väger den till 780 gram. Sen är det Jannes tur. En superfin mört på cirka halvkilo. Men vi hoppas ju såklart på större. Och snart har Janne på ännu en fisk. Och denna känns riktigt fin. Jättefin den också. Ja. Ja, 40. Och med den mörten på 910 gram så tangerar Janne mitt PB. Otroligt. Men är man mörtkung så är man. För jag har varit med Janne hit en gång tidigare. Och även den gången fick Janne den största mörten. Jag fick på 770 gram och Jannes största vägde 810 gram. 810 gram. Good! Men en stor mört är en otroligt vacker och häftig fisk. Så ut och meta mört med er. Antingen bara för att få introducera några barn till fiskets värld. Eller så försöker ni slå ett eget PB. Och stirra inte blinda på vad andra har fångat eller reggfiskar. Utan har ni ett PB på 200 gram så blir ju steg 1 att försöka slå det rekordet. Att kanske fånga en 300 grammar.